Ja, på en minigame här. Controller, man. Stupid. Gosh, du grön som naturen och tävlar jag från Wolf. Oh gosh, du som have den drevbrotten. Have it? Guys in Wolf. Basically. Why ska jag checka? Alltså, kan det skulle ha brukt såna 0 kronor till? Till jag har checkat det där. Det är knappar innan. Det är grött, det är som positivt. En som visar kan spela. Okej. Nej, en visar. Ja, ska jag vara alltid på grund av det? Jag får inte bilda. Så är det damer i snett. Jag har equality. Minst till bajsarna och damerna och äter. Well, Isten sa det. there we go. Alright. Take the I got wire. spell here. Player's choice. On, yeah. Oh, det här. Showtime! Alright. Alright, speedrun! Go! Speedrun! Okay. I have not. Super hardcore. Let's go again. Oh! He's down! Sockar som inte kontroller. Jag vet inte vilken jag är bara för insållade. Sticka ut nej. Är det om att det är ett Bra? Men det blir... Runt bara Geodag Axel. Vi fick ut det är bra. Alltså, original. One player. Alltså, till origin tappar i spel. Vi är spel. Kan valt då? Jag vet inte. Ja, det var jag vet Speedrun alltså. Speedrun. Alltså, bara låta jag full power. Ja. Jag tror Fäller och stationsbrunna. Älter. Ja. Ready? No. Kom så! Luigi! There's shit! No! I don't know this! This is impossible! Impossible! Så många! Nej, du stöter. Det vet mig så. Det är tusen då. Jag följer mig lyssna som lejmördare som ska träffa Snake och Ja, kvällen där. Men jag känner inte någon där. Okay. Alright, one more time. Let's see. Jag fick en burgare med tänder. Burkar mycket tänder. Okej, vi spelar det att... Okej, två. Nummer två. Ja, okej, kör nummer Vi skulle lära om man oss. ska snutt vid. Ja. Full speed och snuttet vid. Kan bara slå. Hade inte vi video med det igår. Jag borde gå chill. Ja, det går det. Nej, vad gör du? Fuck it, this guy over. Ja. No! Dick Parker ever kom alltid. Ja. Men det är riktigt det här akkurat med samma vinkel där det ska vänta då. I think this fucker. Ja. Try, aren't you? Inte det här bara. Jag är för nöjd. No losers. Alltså tumspärs bär, man inte happy. More like... What's the point? Exactly. Have a scare kalka. Det är så som tappar sig. Som tappar sig, ja. Okej, kanske. Take the bear. Okay. Ja, alltså. Jag kör rätt mycket. Jag bara en packa. Jag vet inte att jag chepa. Ready? Go! Nej, jag har ju... Don't worry, jag har det post. Oh no! Kanske! No! Du måste stäcka i som du. Nej, jag gör det hiven. Nej, du stäcka i. Full stop Okej, här. jag kan se det.
Dubbelig glädje. Men det är Ja, ja. Du kraschar i bilen till om mun så kan du vara ups, glädje. Han kraschar i bilen. Jag säger jag fortalte om att jag kraschar i bilen om det. Wait, passar? Now I'm taking care of my teeth. Nej, så Simon, han ska visa upp smulget. Okej, så mån. Ett som jag kan och just think it henne. Hetta blir det Nick Long. Gör det kvänte. Gör det. Nej, faktiskt flera år sedan jag just. Du ska bara bruka full fart. Är det full fart? Alltså, Ja. bara halta och Jag släcka får fram kan. den. Och du ska bruka snöde. Och du ska röda vid. Där. Ja, det skulle. Och för Simon. Han är sån. Så när han tar en som är vinter, så han häller sig kontrollen på honom. Oh ja. Bekvämt. Han är där liksom vi. Nej, jag är alltid så på honom. Oh my god, vi sockar. Vi klarar ju boja. Så du är en men du stäcker i för så sockar jag vet du det. Också. Vi ska prova annat väg. Nej. Nej, jag ska inte spela. Han ska alltid spela alltid. Nej, jag lever. Thank you. Tack för bom. Skuffa luft. Vi spelar bara. Det gör Jag det. hade varit test. Vi tar det så jag var. Ja, vi vet.